Bara stanna där. Och så, ja, jag vet. Satan, det håller hos honom. Ja, det är så. Go, go, go. Jag vet inte att jag tjockar mig lite. Men det är inte helt pärre kocken. Bara sitta här inne på. Men bra, vart ses han? Baske, ja. Åh, ja, det är det. Det är vi då lackar, vad är det? Jag är ju aldrig lackar här. Wow, men jag ska ejecta din hjärn då. Birra Jägers. Nå, no, kvadrat eller engine.